140 och vänster 4, 120. Och passa på vänster 2, halv lång in där inne här nu. Komma kort på 100. Höger 3 minus. Och vänster 4 plus 60. Och höger 3 plus 40, vänster 4, ny för någon, säger jag. Och höger 3 plus över litet grön 80. Och höger 2 plus. Höger 2 plus här då. Ja. Pass upp, uppen vänster 1, hinder inner. Och ytter 40. Och 0 höger i vägskäl. Och 0 höger, 100. Vänster 4 minus 120. Vänster 640. Och höger ett i vägskäl på asfalt här nu då. Ta det lugnt, kan vara halt. 80. Vänster 3 plus 40. Och höger 3, nyper 2 plus hinder inner. Nyper 2 plus hinder inner. 50 och vänster 1 i vägskäl. Hinder inner grus. 80. Vänster 4 halv lång, nyper 3 här nu då, 150. Och höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl. 180. Lyft. Ja. Och vänster 4, 200. Och 2-0 vänster i vägskäl här då. 60. Höger 2 plus. Nyper minus 50. Och vänster 3 100. Och pass upp. Och se det öppen höger 1 här. Pass på i bandet. 80. Vänster 4 minus. Till höger 2 minus. Och minus. Vänster 3 plus 40 och höger 2 plus här framme till vänster 2 plus direkt. Och höger 3 till vänster 3 minus, halv lång 40 och pass upp höger 3 omgående. 2-0 vänster vägskäl, hinder inne. 2-0 vänster, hinder inne. Vänster 4 över krön 40 och öppen höger ett slipp här nu då. Kan det vara halt här då? Och vänster 3 plus 40 och vänster 3 plus igen 120. Och höger 5 över krön 40. Och pass upp vänster 2 sten inne här nu då. Och höger 3 plus. Och 40 och höger 3 krön i vänster 5 halv lång. Och höger 3, pass upp vänster 4 i höger 3 minus, vänster 1 minus i vägskäl, hinder inner dåligt här nu då. Kommer här. 150, höger 3 halv lång, 180 över krön. Höger 3 minus här nu då, 250 över krön. Och spratt och vänster 3. Spratt och vänster 3. Håll i. Sen har vi pass upp. Vänster 5 plus över litet krön genom bom till höger 1 plus i vägskäl. Varningen. Höger 1 plus i vägskäl. 120. Vänster 6 över krön 40. Och pass upp, lyft i höger 2 plus här nu då. Easy. Krön till höger 2 minus. Och vänster 3. Till. Höger 3 plus. 100. Och vänster 3 plus halv lång sten inner här då. 100. Höger 5 över krön till vänster 3 plus över krön här nu då vid skylten. 40. Och vänster 4 minus. Mål 60 och vänster 4 över krön. Håll i. Och höger 2 minus
halvlång. Vad jävla god här mot slutet. Ja, fan, jag växlade fel en gång. Det var länge sedan jag gjorde det. Vad gjorde du då? Jag växlade fel. Det tänkte jag inte ens på. Nej, det var fel. Men det var kul. Jag tog lite försiktigt när det var dåligt. Men det känns, den här justeringen vi har gjort på